Skogen har många olika värden, miljömässiga, sociala och ekonomiska. Och skogen har alltid haft en central roll för vårt samhälle i Sverige och för vår välfärd. Och nu är skogen viktigare än någonsin. Som en förnyelsebar råvara så kan lösa våra klimatproblem och vara en viktig byggsten för vårt förnybara samhälle i framtiden. Du är en förutsättning för det här kretsloppet. Du förvaltar tidigare generationers skogar och är en förutsättning för de framtida skogarna där vi kan ta ut förnyelsebar råvara. Skogen har som sagt många olika värden, men vad som är viktigast för dig som skogsägare, det vet bara du. Billerud har funnits i Skogssverige sedan tidigt 1800-tal och därför har vi en lång historia inom skogsägande, skogsbruk och industri och därmed en hög kompetens med oss. Och i och med det här så har vi välvalda samarbeten med duktiga entreprenörer som kör moderna maskiner. Idag har vi flera välinvesterade industrier här i Sverige och vi bedriver vår verksamhet i närheten av dig, lokalt. Från våra industrier levererar vi förpackningsmaterial och förpackningslösningar till kunder i över 100 länder. Det kan vara allt ifrån vätske och förpackningskartong till säck och kraftpapper. Produkter som sedan du använder och som skapar mervärde i din och andras vardag. I mitt jobb som virkesköpare på Billerud så träffar jag många skogsägare och besöker deras skog. Ett viktigt verktyg för mig är då att det finns en uppdaterad skogsbruksplan. Genom den så kan vi tillsammans diskutera skogliga åtgärder och göra upp en långsiktig plan för skogen. För oss på Billerud är det viktigt att vi i Sverige har växande och välmående skogar, men även skogar med hög biologisk mångfald. Något vi får genom ett aktivt och ansvarsfullt skogsbruk genom att vi brukar skogen men också avsätter delar med höga naturvärden. Ett aktivt skogsbruk ger ökad tillväxt och är en förutsättning för ökat virkesuttag samtidigt som koldioxid tas upp av de växande träden. På så sätt kan vi bruka skogen både miljömässigt och ekonomiskt hållbart. Vill du dessutom få ett kvitto på ditt hållbara skogsbruk och möjlighet att sälja certifierad råvara som sedan blir miljömärkta produkter? Då kan vi på Billerud erbjuda FSC och PFC-certifiering. För oss var det från början inte självklart att äga skog. Men med hjälp från Billerud så fick vi både kompetens och stöttning för att kunna fortsätta driva skogen som har gått i arv inom familjen sedan en lång tid tillbaka. Idag har vi en skogsbruksplan som hjälper oss veta hur vi ska bruka skogen på ett hållbart och långsiktigt sätt. Det är både roligt och spännande att äga skog, men ibland är det svårt att hinna med allt själv. Men genom ett bra samarbete med Billerud kan vi ta tillvara på värdet i vår skog på ett sätt som passar oss.